bra spänning. Det var bra. Bra intensitet. Mycket bra slag. Mycket slag och bra slag. Hur var det att se sig själv på banderollen här när man gick in i Kungliga? Ja, det var coolt faktiskt. Det var ja, magiskt. Första passet av många här. Hur har du hunnit ta in atmosfären? Nej, inte riktigt än, det tror jag inte. Vi ska ses allihopa ikväll. Första gången nu har det bara varit... Jag träffade Elias precis innan och sen... Nu kom dubbelkillarna, så det var kul att träffa alla ikväll. Det var ett tag sedan vi hade en enhandsbackan i Davis Cup-laget. Ja. Men det har ju du. Ja, det. Hur länge har du kört det? Sen jag var 5-6 år kanske. Kan inget annat? Jo, många tvåhandsvinnare faktiskt. Ja, okay. Baserade med tvåan. Du, hur ser du på den här veckan annars? Mycket träning, kul träning, jättebra upplevelse, spännande, lite nervigt. Nu ska vi tagga igång tills på match på lördag.